Jag tycker om Mårtens leende. Bra! Var känns det då? Här! Bra! Men gud, vad gjorde jag? När det känns där, då är man kåt. Varför tror du att man inte kanske vågar prata om sex i den utsträckning man kanske borde? Det är väl att personalen på våra boenden och människor i allmänhet tror att inte vi har någon känsla. Att vi har det, men vi vågar inte, för vi blir tystade hela tiden. Så är det olika personal hela tiden så vågar man inte öppna sig. Det är så jag tror liksom det kan vara.